Välkomna! Nu är vi ute på sändning, bara så ni vet. Och här sitter ju väldigt intresserade människor som vill höra allt om täckodling. För idag har vi ju Lena Borg här och det känns jättekul. För det, jag älskar odling själv och jag tror att det är många här som älskar odling också. Och idag är det ju bra för växtligheten att det regnar. Sen är det ju, man tänker ju så här att sommaren, då tänker jag i alla fall, då tänker jag soliga dagar och varmt och härligt. Och så kan det vara så här, så att det är ju bara att gilla läget. Nu är vi här och det är regn och vi är påklädda och vi sitter här och har det bra. Eller hur? Så då hälsar vi Lena Borg med en applåd tycker jag. Tackar. Jag som sagt var, jag heter Lena Borg och kommer ifrån Vännäsby där jag har bott i 40 år snart. För 81 flyttade vi till Vännäsby tillsammans med min mor och far. För jag kommer från en odlarfamilj kan man väl säga. Min mormor och morfar hade stor odling nere på västkusten och min farmor och farfar hade det i Umeå på Haga. Och min pappa var blomsterhandlare i Umeå. Och sen började, alltså på somrarna var vi ju alltid nere på västkusten. Och mamma tyckte jag om att odla, men det hon sådde på våren när vi for, det var bara ogräs när vi kom hem på hösten. Så då tänkte hon, hur ska jag göra det här nu då? Jo, då läste hon den här boken, Den arbetsfria trädgården utav Ruth Stout, som kom ut någon gång på 70-talet. Och hon var som sådär, ja men jag får väl prova. Och det gjorde hon. Och ju mer hon provade, desto bättre gick det. Så att på slutet, när hon kom hem, så hade hon grönsaker. Inte längre bara ogräs. Så när vi då flyttade till Vännäsby från Umeå, så då flyttade vi till en gård där mor och far bodde i det lilla huset och jag bodde i det stora. Och det blev så att vi blev självförsörjande på grönsaker. Därför att i och med att vi hade intresset, både jag och mamma, och pappa han var den som fixade och grejade och hämtade och sen hade han mycket odlingskurser i täckodling på 80-talet. Men då var det inte riktigt, ja, det var inte riktigt rumsrent om man säger så. För då skulle det sprutas och då skulle det, ja men, ja, man gjorde på ett helt, och så skulle man ju se jorden. Annars var det ju inte fint. Utan det såg ju så skräpigt ut hos oss, tyckte ju folk när de kom och tittade. Och det kan man väl säga att det gör från början. För så här kan du, även om här så ser det ju lite, här är ju då åtminstone ordning. Och hur det nu var så då började vi ju lite smått med sex barn. Och mamma och pappa och huset och ja, våran dotter bor i det mindre huset då. Men plötsligt hade jag ju tid. Så det blev inte mindre odling utan det blev mer. Så nu har jag det ju som heltidssysselsättning. Så nu jobbar jag ju med det också. Så att på höstarna så är det bondens marknad. Men det här är ett år som inte är som alla andra år. Men då för att täckodla. Vi gjorde ju så från början då att som pappa och mamma hade läst och vi kollade att vi hade 40 cm mellan raderna. Och då hade vi hämtat såna här balar som var förr i världen, de här mer fyrkantiga balarna. Och då rymdes det precis ett sånt där sjok mellan. Och så hade vi raderna och så gick man ju då däremellan. Men jag har som börjat mer och mer tycka att då trampade man ner så mycket.
Så att nu gör jag mera så att, och mycket efter att jag hade läst också den här Lena Israelssons bok, Handbok för köksträdgården. Hon gjorde ju lite mera upphöjda bäddar. Och sen även Åke Truedsson, det är ju tomatguren ifrån Skåne visserligen. Lena Israelsson kommer faktiskt här uppifrån. Men Åke Truedsson, han bor ju nere i Skåne. Men han gjorde ju upphöjda bäddar. Och när jag då började göra upphöjda bäddar, så kunde jag också, när det var mycket regnigt en sommar, ja men då får ju vattnet på sidorna. Och vad ska man nu använda då när man ska täckodla? Ja, så här ser det ut på våren. Därför jag har så mycket nu så att innan, om jag inte skulle täcka med, jag har svart plast som jag täcker, det är svart på ovansidan och vitt under. Om jag inte gör så, så då har jag så här högt med ogräs innan jag är klar, innan jag har gått runt liksom alltihop. För jag gör allting själv. Jag har inga maskiner, jag har, och jag jobbar med allting själv. Min man, han sköter en vinranka som jag har i ett av växthusen. Jo, och så maten, han brukar faktiskt stå för maten. Så att då täcker jag först på våren med svart plast. Det ser inget snyggt ut, men ibland får man liksom tänka lite grann på att man ska orka också. Men vad är det du täcker med svart plast? Alltså det... Jag täcker landen. Alltså, men du har inte täckningen kvar då? Jo, jag har täckning. Det ligger ju kvar sedan hösten. Det är det du har tagit bort då? Jag har inte tagit bort någonting. Nej, jag har inte tagit bort någonting, utan jag bara lägger plasten uppe på våren. Ovanpå täckningen? Jajamän. Är det för att du ska värma gott? Nej, utan det är för att det inte ska komma så mycket ogräs. Ja. Det är bara för att slippa ogräset. Lena, om publiken ställer frågor kan du väl upprepa dem så att ja, visst, ja. Det ja. Hörs i så att det hörs. Ja, nej, utan jag har det inte för att värma upp jorden, utan jag har det för att slippa ogräset. Och det blir jättestor skillnad. Men sen kanske jag har en sån bieffekt att det också värmer upp. Och vad ska man då använda när man täckodlar? Ja, gräsklipp, hö, halm. Halm har jag just nu. Och sen ogräsrenset. Det kan man också täcka med. Sen har jag sand och stenmjöl. Också för att, vad heter nu där? Ja, allra först så läste jag ju också den här boken om Nils, från utav Nils Åkerstedt. Och han är ju den som pratade om att odla i sand. Och vi hade ju sån gammal sjöbotten, ler, hård lera. Så att, vad heter nu? Flerfamiljshus. Och de körde ju dit enorma mängder med sand. Och den sommaren var en sån där väldigt, väldigt torr sommar. Men jag klafsade runt i mitt trädgårdsland, därför att i den här sanden gjorde så att det tryckte upp grundvattnet hos mig. För jag har ganska långt till, eller grunt, innan grundvattnet kommer. Och då vart jag arg. Så att jag sa till Kai Johansson som byggde det där huset då, att nu har du förstört mitt trädgårdsland, nu vill jag att du kör hit sand. Så han körde dit 10 lastbilar med sand som jag körde ut med skottkärra på landet. Jajamän, jag körde ut det själv med skottkärra. Ja, men det var ju 30 år sedan, 40 år sedan snart. Så att det var...
Så då hade vi mycket sand som vi gjorde. Och sanden, det gjorde ju så att, vad heter nu då? Det blev mycket bättre. Men sen i och med de upphöjda bäddarna så har det blivit ännu bättre. Och vad har jag då för när jag då brukar stödgödsla lite också då? Ja, men då har jag har lite hönor så jag får lite hönsbajs. Sen har jag vad jag får tag på. Ibland får jag tag på lite hästskit, ibland får jag tag på koskit, det beror på. Och sen tänkte jag det att ja, men jag köper väl lite extra jord utav Kai då, så att har jag lite extra jord. För nu när jag odlar ganska på våren till försäljning så räcker inte min egen jord till riktigt då. Så då köpte jag jord. Det visade sig bara det att ja, han var snäll och kom ett helt lastbil med 10 kubik med som jag hade beställt jord. Men det jag fick var silt. Silten, det är ju det här som är, och det är ju en slags jord, men det växer ju ingenting i det. För silten är det som är under själva jordlagret, så att säga. Ja, men då sa jag ju det, ja men då får du väl, vad heter nu, komma hit med ett nytt, för det där vill jag inte ha. Ja, men då fick jag ett nytt och det var inte så mycket bättre. Men nej, han är inte det. Nej, men jag tror inte de riktigt vet heller. För silt är ju också en slags jord. Men det är ju, och det kan ju vara jag också som skulle ha sagt att jag vill ha fin matjord som det växer i. Hur ser man skillnad mellan silt? Silten är mycket ljusare. Som lite sandlig. Ja, nästan. För om du gräver ner, då ser man, för då är det liksom, då är det lager. Och då det undre lagret är ju ja, alv eller silt. Sen så har jag, vad heter nu då, samlar jag alltid komposten under hela vintern. Och då hade vi såna här som vi hade bina i förut, men de fungerar bra att samla komposten i. Och på den tiden när pappa levde så sa han, ja men det går bara bra. Vi hade som en öppen bara sån här, ungefär som man har de här nätlådorna man har, kan ha gräsklipp i och kompost i. Ja men det går så bra, sa pappa, och så hade vi det bakom huset. Den våren då var pappa lite dålig, så då kunde inte han gräva, så då skulle jag gräva. Och det började jag med, och så började, då började det liksom hoppa upp såna här råttor. Och jag har råttfobi, alltså det är, ja, jag har jättesvårt för råttor. Så jag ställde mig i skottkärran och skrek. Ja, men det var ju bara kliva ner och så fortsätta att gräva. Ja, då hamnade jag ju i råttbot. Så då var det såna där rosa, äckliga. Ja. Ja, jag ställde mig i skottkärran och skrek så att mamma hörde det. Och så kom mamma, över 80 år gammal. Då kom hon med spaden och så slog hon ihjäl dem där. Jag har inga öppna komposter längre. Efter det var det slut med öppna komposter. Så det är bara slutna komposter. Och sen har jag också börjat med bokashi. Det är kanske fler som har börjat med bokashi också. Och det fungerar ju också bra. Men nu hörde jag ju faktiskt att det är inte mer miljövänligt än vad en kompost är. Ja. Ja, den är ju, därför att den släpper ut gasen då. Undersökning som var halvdant, tycker jag. Ja, jag vet ju inte riktigt. De sa ju det att den var inte riktigt. Men bokashin är så bra för att det blir gjort så fort. Så att jag menar, om man säger att det kanske inte är sämre, men det var inte bättre än en vanlig kompost. Så att
Jag har då fortsatt med att göra bokashi. Och det har jag satte det nu i lådorna där jag har squashen. Funkar jättebra. Men det gör ju den här också. För ni ser att jag la tidningar i en sån här pallkrage. Sen ner med komposten, vinterkomposten. Och så jord uppe på. Och sen satte jag dit squashplantorna. Och sen växer det. Det växer. Och där växer det ju jättebra. Lite olika sorters squash. Det är så tråkigt att bara ha en och samma sort. Så att jag har ganska många olika. Har du squashen bara utomhus? Inte i växthus? Nej, inte växt. Jag har inte squashen i växthus. Utan de har jag utomhus. Men jag har haft dem under duk. Ganska länge, för det har ju varit, ja, juni var ju väldigt varm, men juli har inte varit så varm. Så att ibland har jag haft duk, nu har jag ingen duk längre, så att, för de klarar det. Sen så gjorde jag också, när jag hade läst Lena Gisselssons bok, då hade hon även om att göra sån här odlingskulle, som också det är alltid roligt att göra någonting nytt, göra någonting annat, så det måste man liksom prova. Så då tänkte jag, det provar jag. Men det visade sig att det hade ju pappa gjort redan på 80-talet. För det kom jag ju på då när jag började läsa och när jag började tänka efter att, men det där hade ju pappa gjort också. För då hade man då först kvista. Från början då gjorde jag så att jag grävde ut. Så att jag grävde bort jorden och la jordkokerna på sidan om. Och sen la jag först i kvistar. Jag hackade dem inte i bitar, för det hade de skrivit man kunde hacka dem i bitar. Det gjorde jag inte, jag bara la ner kvistarna. Man tog de där kvistarna när man hade klippt buskar och, för att få bort det. Så la jag ner det först. Sen uppe på det, då la jag lite annat kolijok som man plockar ur rabatterna, som är lite sånt där grövre. Så kvistarna kanske var en 50 cm. Det här andra grövre ungefär en 50 cm. Och så sen uppe på det la man sånt där finare. Ja, men kanske det här du räfsar ur gräsmattan på våren. La jag det uppe på. Sen kompostjord och så sen lite finare jord uppe på det. Det här. Och så sen göra den då ungefär 120 bred. Och så gjorde jag den också så att jag hade den från norr till söder. För då kommer ju solen åt från alla sidorna. Men när jag gjort dem sen på senare år, då har jag inte gjort så. Då har jag lagt tidningspapper eller kartong och så sen uppe på det kvistar. Och så sen har jag byggt på. Man måste förenkla. Och sen här en färdig odlingslimpa. Och sen har jag lagt jord och så sen gräsklipp runt omkring. Sen så här är då odlingslimpan. Här hade jag första året så brukar jag ha squash i den. Lena Israelsson, hon skriver ju då att hon brukar ju ha gurka och tomater. Det är ju sånt som kräver mera från början. Men tomater är inte riktigt det vi kan ha här uppe. Och inte gurka heller, men ja, det ska vara frilansgurka. Men squash funkar ju. Och sen andra året, ja men då har jag grönkål. Här är det röd och grönkål. Och i år glömde jag så röd grönkål. Jag tycker den är så fin. Den heter ju inte röd grönkål, men den är ju som samma sort. Men på våren då när jag ska så,
Då, här ser ni att jag har såna där upphöjda bäddar. Och så är det då, har jag då lagt grovt runt omkring. Alltså här är det någon halm eller hö. Hö är det nog där som jag har runt omkring. Jag hade velat ha haft någonting att peka med. Ja. Gurka. Nej, ingen gurka. Men ni ser runt omkring där då. Så är det då nära ytterkanterna till exempel. Då brukar jag alltid lägga kartong eller tidningar. Och så sen lägger jag på då gräs eller hö och halm. För då håller det ju ner ogräset. Så då behöver jag inte bry mig om ogräset där på hela säsongen. Och så sen då från början hade vi ju då 40 cm mellan raderna. Men det har jag ju inte nu. Därför att nu är det ju mycket, i och med att en upphöjd bädd så blir den... Den blir varmare fortare och den blir som mera gödslad. För jag har ibland även djupgrävt dem. Jag ska berätta det sen vad det är. Och så sen så täckodlar jag då bara med gräsklipp där. Så att jag har kanske 20 cm. Ibland bara 15 cm mellan raderna nu. Nej, men jag har dem inte bredare än 120 cm. Så att jag når från bägge hållen. Ja, jag trodde att du hade så här mellan varje. Nej. Utan då, om vi säger att en sån här bädd är 120 bred. Och då har jag gången så att jag går emellan då. Här var det några små. Och här sätter jag löken. Och nu sätter jag löken så att den är ungefär, jag vet ungefär hur stor en lök blir. Och då gör jag det avståndet mellan lökarna. Och så sen ser ni där på den nedre bilden att jag täcker på en gång. Jag väntar inte med att täcka, utan jag täcker på en gång jag har satt den. För att innan jag har gjort alltingen, jag har ungefär 2000 kvadratmeter som jag odlar på. Och innan jag då har gjort alltingen så skulle det vara en massa ogräs från början om jag inte har täckt på en gång. Här har löken kommit upp och nu är det dags att täcka den igen. Sen har jag duk på löken från början. Och därför att jag, där jag bor så där är det skog bakom. Och det bor mycket trass där. Och de tycker det är jättekul med lök. För de rycker dem upp och så tar de masken som är under. Eller så är de bara och krafsar i täckningen. Därför där under finns det ju mask. Och jag har gott om mask. Och sen när jag gör morötterna så gör jag... Och jag använder en bräda nu. För förut när det var mamma och jag som odlade... Så då stod vi på varsin sida med ett rep emellan och så drog vi det där repet. Då blev det ju en rad. Men nu när jag är själv, då tar jag bara en lång bräda och så drar jag den där brädan. Så att då får jag någorlunda bra rader. Och sen så sår jag i den raden och när jag har sått så täcker jag. På en gång med gräsklipp. Ja, men vart man får ta på gräsklippet. Jag får det både från grannar, men jag får det också. Jag har ganska stor gräsmatta, även om det inte syns. Så har jag ganska mycket jag kan klippa. Och i år har den växt väldigt bra hos mig, inte hos alla, för jag vet att många har haft problem med gräsmattan i år. Och sen gjorde jag så att jag tog såna här blomstöd och satte så att den inte skulle trycka ner löken. Och när jag har rensat, när man då gallrar och rensar, här har jag nog galla och rensa morötterna också. Då täcker jag ju en omgång till. Och nu
nu täcker jag, så att det blir som tre gånger som jag täcker morötterna med. Ja. Du sa att du täckte morötterna på en gång, jag sa. Ja. Täckte du över raden? Nej, jag inte över själva raden, utan du såg ju att jag hade som... Nej, jag såg inte. Nej, du såg inte, men jag har som att det... Just själva där jag har sått täcker jag inte. Så att det blir lite att rensa. Men man måste ju ändå gallra. Ja. Är det våtar du har mest av? Ja, svinmålla och våtarm har jag, våtarv har jag gått om. Men våtarm är ju en god häst också. Ja, jag vet. Men det kan ju vara måtta på det hela. Ja. Här har jag nog gjort en djupbädd. Så ni har någon fler bild. Jo, här har jag en till bild också. Då har jag som grävt först ett dike. Jag gör den alltså inte mer än 120 bred. Jag gräver ett dike, lägger jorden i skottkärran. I det där diket, där lägger jag ner. Om jag gör det på hösten till exempel, ja, men då kan det ju vara allt, ja, men blasten och allt möjligt annat lägger jag ner i den där raden, som ni såg på bilden innan. Ja, men sånt där lägger jag ner. Och så sen tar jag då, ska vi se vart det kan lyfta där borden. Jag gräver ju det där diket, lägger ner det där. Sen fortsätter jag och gräver och lägger över den där diket. Och så får jag ju som ett nytt dike. Ja, men där fortsätter jag och lägger ner blast och rups och krafs och kanske gödsel. Och så fortsätter jag och gör så tills jag har grävt hela det där landet jag hade tänkt. Och där jag gör så så blir det ju liksom extra luckert, men samtidigt så blir det också extra mycket gödning där. Jag gör inte det här varje år. Det här kan jag göra någon gång. Och oftast så har jag sätter jag kanske kålen där sen. Så här hade jag då gjort det på hösten och sen satte jag kålen. Och kålen, den sår jag i, jag brukar så den 1 maj ungefär. Och sen blir den lagom att sätta ut i mitten på juni ungefär. Det är som skorsen och gurka så jag också runt 1 maj. Och så sen täcker jag ju runt. Och här hade jag då strött lite vedaska över. Då gäller det lite grann på vad man eldar också innan, om man ska använda vedaska. Och där hade jag slut på blomstöd, så då satte jag hinkar upp och ner. Därför kålen är ganska känslig i bladen, särskilt från början. Kålen är väl en sån som jag har duk på hela... Ja! Ah. Nej, men det gäller väl att... Ja, att det är ren ved, att det inte är en massa skräp också som man har odlat, för då är den inte så nyttig. Det är ingen roll med björk? Nej. Jag har det både på morötterna och på kålen, brukar jag säga, för att det gillar inte. Morotsflugan vill ha dem rena. Det är även kålflugan. Men sen har jag ju alltid duk både på morötterna och kålen hela tiden, för att inte få larverna. Men i år är ett sånt där bra år. Det har inte varit något kålmal överhuvudtaget. Så det är jättefin kål är det ju i år. Och så gillar ju kålen det här vädret. Kyla och blött. Och. Det var en spetskål. När jag då sätter purjolöken, den får man ju så tidigt. Så då sätter jag den i toarullar. Först gräver jag ett dike
Och så sen så kan jag ha lite, jag kan ha lite, om jag har hästskit eller någonting kan jag lägga det i botten. Och så sen sätter jag ner då toarullar och vad heter nu då, purjolöks. De är som små pinniga, så då får de lite stöd. Och de blir oftast inte större än toarullen i tjockleken då. Sen så tar jag lite jord upp över och så sen så tar jag gräsklipp och lägger ända mot. Och sen får jag ta duk över för trastarna, annars kan de vara där och rycka upp pappersrullarna. Du behöver inte fylla toarullen med jord? Nej, jag brukar inte fylla toarullen med jord. Utan så småningom blir det ändå så att de, ja, så att det går bra. Och de är ju, alltså jag använder inte hushållsrullarna utan bara toarullarna. Hur gör du när? Kubar du dem sen? Nej. Brukar du inte kuba? Nej, utan då, jag gör ju så att, ja, du kör mot, ja, jag kör mot och så sen tar jag gräsklipp och lägger runt upp mot. Och purjolöken är ju en sån en gröda som man kan ha på samma ställe flera år. Annars så ska man ju växla, annars växlar jag ju med det mesta. På vintern så då går mina hönor in i mitt växthus. Så då har jag de gödslar där hela vintern, det är jättebra. Och det, jag har inte behövt ha något tilläggsvärme heller. Nu har jag några Sussex och så sen är det Bjurholms hönor. Och sen växer tomaterna väldigt bra. Här är lite olika sorter av tomater. Det där är Gelbestattelwein. Där uppe är Kumato, en svart, alltså mörk brun. Där nere är nog en gul. Kan vara en dina. Här är gurkorna som får. Och där ser ni också då att jag har gräsklipp även där. Så att det mesta jag har mot det jag sår är gräsklipp. Och alla gångar, allting annat, där har jag halm och hö. För gräsklippet är mer näring i. Halmen är det inte något mycket näring i. Men höet har ju mer näring än vad halmen har. Halmen är ju det som de när de har tagit bort kornet. Ja, höet är ju det som är gräset som, ja. Det lärde jag mig också från början när när vi hade kaniner. Då är det halm vi köpte av Mätes i en bal, det är som torrt gräs. Det kan vara, ja, eller hö. Ja. Det kan ju vara hö också. Mm. Det fungerar ju. Ja. Men det är mer näring i höet. Men det kan också vara. Nej, ja, i höet. Men det kan också vara mer ogräs. Får jag fråga, har du olika växthus för tomater och gurka? Ja, eftersom jag har fem växthus. Jo, vad heter nu då? Jag tror inte att man behöver ha olika växthus för tomat och gurka. För oftast har man ju bara ett växthus. Och då kan man ha gurka i ena änden och tomaterna i den andra. Man säger ju att gurkan är lite mer känslig och att den vill ha fuktigare. Men jag har fem växthus så att jag brukar alternera. Har du hönorna i ett av dem? Ja, i ett av dem har. Ibland, i fjol hade jag gurka där. Mm. Och då gjorde jag också så att hönorna fick lite, de fick vara i de andra växthusen också. Så jag fick lite gödsel i alla. Och sen gurkan jag har, så har jag lite olika sorter. Där är nog den nedre bilden är den långa, den övre bilden är de här korta. De här salladsgurkorna, det är ju fortfarande vanlig slanggurka. Men den är mera
Jag tycker den är godare, den här som är lite kortare. Godare. Och så är den alldeles lagom sen för en liten barnhand att äta. Nu ska vi se, Mertus vet jag, finns en som heter kort. Adam finns en som heter också. Isnik. Sen tror jag har någon fler sort också. Jaha, nej, den har jag inte. Den där långa heter, kommer jag inte ihåg nu. Katrina har jag också en som heter, men den är också den kortare. När jag då sätter potatisen, då gör jag inte som alla andra där heller. Utan jag gör sådana här fåror. Jag drar upp fårorna och så sätter jag ner potatisen. Ja, men så där som man gör med jämna mellanrum. Och så sen så kupar jag den på en gång. Och då använder jag oftast, ja men jag använder, om jag använder hackan och så kupar jag, eller krattan också kupar. Så att jag gör kuperna på en gång. Och sen mellan då, här mellan raderna, där lägger jag hö, halm, det jag har. Det jag får tag på. Och så täcker jag det helt. Och då täcker jag även upp mot kullen liksom. Så att hela alltet är täckt. Sen kan jag låta potatislandet vara ända tills jag tar upp potatisen på hösten. Stöd, ja. Stödtäcker du under säsongen? Eller låter du det vara? När du har täckt en gång, då täcker du inget mer. Potatislandet, när jag har täckt det på våren, så täcker jag inget mer. Utan det räcker med en gång. Ja. Så den stödtäcker jag aldrig under säsongen. Utan då, jag täcker ganska mycket. Men potatisen har ju, den kan, du kan ju lägga potatis på backen och så täcka, alltså lägga på ett tjockt lager med halm eller hö. Ja, så här, uppe på. För att den tar sig ju igenom det, potatisblasten. Men vad heter nu då? Jag brukar gräva ner den. Hur mycket täcker du med den? Det syns aldrig att det är några fårer. Så mycket täcker jag. Hur mycket gräver du ner den? Ungefär som när man sätter potatis. Sen beror det på hur hårt det är, eftersom jag gör det för hand. Och hur trött jag är just då. Nej. Nej, det gör jag själv. Men vad heter, vi har också ett potatisland hos sonen. Där är det Emil som brukar vara häst, och så Moa, hon får vara den som går efter med en sån där dragare då. Och så sen går vi andra och krattar så att det blir på en gång. Och sen så har vi fått halm av bonden som vi då täcker på en gång. Och så gäller det att inte hönorna hos Moa då råkar smita. För då är de ju och krafsa i det där. På hösten så hinner jag. Då försöker jag, vad heter nu då, att täcka landen. Jag täcker alltid också med det här blasten och sånt där. Brukar jag också lägga ut över landen. Låter du broccoliplantan som ju är jättestor, låter du den stå kvar eller kliver du på den så att den läggs ner? Nej, vad heter nu? Och broccoliplantorna brukar jag, nej, jag brukar inte kliva dem eller göra någonting sånt, utan de brukar få stå kvar. Det är så här att jag har en annan sån här sak som jag tycker är väldigt rolig på hösten, och det är att plocka svamp. Så att då är det som fullt så bara med att skörda, och så sen vill jag ju ut i svampskogen. Så att det är inte alltid jag hinner allting som jag skulle vilja göra på hösten. Så då får det nog stå kvar. Jag tycker att det är vackert. Ja, det är, ja. Jag tyckte det är också fint. Vitlöken, men det är ju det där jobbet man gör på hösten. Så att, vad heter nu då? Där gör jag också. Jag gör som en fåra och så sen så sätter jag ner vitlöken.
Här ser du hela vitlöken, men man tar ju bara de här klyftorna och sätter ner. Och jag vart så, nu brukar jag beställa vitlöken, för att ibland har jag köpt på Lantmännen eller någon annat ställe köpt, men de är ju så små. Jag vart så förvånad när jag hade skickat efter, de var jättestora vitlökarna. Så då räntar det ju lite grann. Sen är det som, och sen när jag då har satt om vitlöken, då försöker jag täcka den med rejält med gräsklipp, för då kan man ju ha ganska mycket över med gräsklipp. Så brukar jag täcka den rejält på hösten. Då slipper man jobbet som jag hade i år när jag inte hade täckt den så bra, med att man har en massa ogräs där. Det kommer upp ändå. Jag har inte behövt, jag brukar inte behöva fösa undan utan täckningen på våren, utan den kommer upp jättebra ändå. Men, får jag fråga för att man brukar ju fösa undan halmen för att jorden ska tina snabbare, men det är kanske den här plasten som du lägger på fixar? Ja, det kan den. Det kan nog hända att den tinar också. Du har inte märkt att det tinar långsammare? Jo, alltså det tinar långsammare där det är täckt. Men innan jag är så därför på våren börjar jag alltid med de här som inte, ja men som tål, alltså som morötterna, vanliga ärtor. De tål ju också att det är kallare jord. Och så, vad heter det, och innan jag då är klar, så då är jorden varm där jag ska så märgärtor, eller där jag ska så rödbetor, mangold, som vill ha varmare jord. Så du behöver aldrig liksom... Nej, jag gör aldrig det. Därför att innan jag liksom är där, så då är det varmt. Men har man bara ett litet land, då kan jag ju tänka mig att om man då har sån här svart plast, att det gör, eller att man krattar undan täckningen om man vill att det ska gå fortare. Men det här med att du tar plast istället för att täcka hela landet med halm, är det att det går fortare? Att det går fortare att lägga dit den där plasten än att hålla på och lägga det här täckande? Nej, jag vill ha det täckande först. Ja, och så, alltså, för det gör jag ju på hösten. Det ska jag ju göra på hösten. Och så sen lägger jag på plasten på våren. Och det är ju bara för att jag ska stoppa ogräset. Så det här halmen du har lagt på hösten, det räcker inte för ogräset? Alltså, nej, det gör det inte. Ja, det skulle du göra om jag är duktig och lägger på ordentligt. Ja. Men det är jag ju inte, eftersom jag är ute i svampskogen. Ja, alltså hade jag då, var vi flera stycken, så då hade man väl snabbt kunnat lägga ut de där balarna. För det är det bästa om man har lagt ut det på hösten, för då får maskarna ännu mer att jobba med. Så det är ju jättebra. Men som sagt, var jag vill göra lite annat då. Jaha, då blev det åt fel håll. Växtmarknad. Det är på våren. Och grönsakslådor. Och bondens marknad. Och lite blommor. Nej. Om det inte blir någon ändring med det här med 50 personer. Och då ska det väl då... För jag menar, bondens börjar ju egentligen 8 augusti. Skulle ha börjat. Men det ska ju vara på Slöjdarnas hus. Kanske. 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 Det är ju, allting tycker jag är kanske nu. Men däremot så får jag stå på torget. Det går bra i stan, på Renmarkstorget och på
Rådhustorget. Så att jag fixat 5 lördagar kommer jag att stå på torget. Kommer du att ha någonting hemma också? Ja, jag har på här. Jag är hemma också så att kan man komma hem och köpa? Det går jättebra. Jag har så att jag har försäljning hemma. Mm. Har du vissa tider så att du får vara ledig någon gång? Jag har haft det, men jag, nu har jag sagt att men det, man kommer. Är jag hemma så är jag hemma. Så att än så länge har jag gjort så. Och sen har jag grönsakslådor också då, så att vad heter, man kan beställa. Något att längta efter. Ja, men någonting jag har ganska mycket av också, det är ju ringblommor. För jag tycker alltså det är någonting som lyser upp. Och sen är ringblommor också en sån här blomma som tillför jorden. Alltså det blir mycket gröngödsel utav den. Så att då, för jag växlar ju hela tiden. Så där jag har haft kål, där har jag ju inte kål nästa år. Utan då kan det gå kanske 6 år innan jag har kål på samma ställe. Och likadant, morötterna har jag inte på samma ställe. För har man då morötter flera år i rad på samma ställe, är det väldigt lätt att morotsflugan, att man lättare får morotsflugelarver på samma där då. Och kålen, där ska man ju vara lite försiktig. Och där är det ju också, för får man då den här kål, klumpsjukan, så får man ju inte odla kål på någon del av sitt land på 20 år kan det till och med vara. Så att den får man som akta sig för. Brukar du ha vart 6 år då? Eller vad har du för växter? Ja, det kan nog bli ungefär vart 6 år som det blir, som jag flyttar efter. Och egentligen så ska man väl kanske ha kålen efter där man har haft ärtorna och bönorna. För ärtor och bönor är ju någonting som tillför näring till jorden. Men det är inte alltid som det brukar bli så. För det, ja, men som jag har, så är min jord så olika på olika delar. För jag har som på ett ställe där jag har löken i år till exempel. Den är ganska nära ett dike. Och där, vad heter nu, är det så fuktigt. Så där brukar jag inte ha sådana som, alltså som morötter och jag har inte haft morötterna där. Men löken gillar ju det. Kålen kan jag också ha där. Och ärtor. Men så, därför måste man ibland tänka efter att ja, men det funkar inte just i den jorden. Kan du ha kål 2 år i rad på samma ställe? Nej, det har jag inte. Jag har inte kål 2 år i rad. Man skulle kanske kunna ha det. Men kål är ju också en sån där gröda som vill ha väldigt mycket näring. Så att då gäller det ju att till exempel om jag har gjort en limpa och året därpå så får jag så mycket rufs och krafs och grejer att jag bygger på limpan ännu mera. Och jag lägger på jord ännu högre upp. Ja, men då har man ju nästan gjort som en ny bädd. Då kan man ha kålen en gång till. Annars brukar jag inte ha det. Jag har odlat kål på samma ställe kanske 10 år. Har det gått bra? Ja, jag får gigantiska. Ja, men vad bra. Men där, nu i år har jag tänkt, nu kan jag inte ha det. Jag måste vila och flytta någon annanstans. Då ska man ju ha en plats också. Ja. Men det är ju det där, att det är ju den där klumprots. Det är ju den som man får vara rädd för. Och även, vad heter nu då? Men jag kan tänka mig kolmal spelar ingen roll, för de hittar alltid kolen ändå. Men däremot har jag gjort så att när jag tar upp de här på våren, de här broccoliblasten, då kapar jag bort roten och slänger den någon annanstans. Ja, att du inte har roten kvar i jorden. Nej. Jag vet inte om det spelar någon roll. Men jag har inte kål. Jag vågar inte ha kålen på samma ställe. Och kålen är ju bara jättefin i år.
För jag har ju jag kan visa. Jag brukar ha att savojkålen är redan jättefin. Och svartkålen har också blivit stor och fin. Och så grönkålen. Och den gula squashen, den brukar vara lite känslig. Men den gula squashen, den har jag nu i bänkar där jag hade bokashin. Och den har blivit jättefin. Så att den är också så fin i år. Medan, och de har ju som gett lite extra näring. Medan den här salladen, det är en ekbladssallad. Den har inte behövt någon extra näring, utan den har bara stått där jag hade. Nu ska vi se, vad hade jag där i fjol? Jag tror jag hade antingen lök eller ringblommor. Så det var alltså. Men sallad och kål är ju någonting som gillar det här vädret. De var inte så nöjda i våra där i juni. Ja, men det är ju bra att träna minnet. Ja, det är ju bra. Men sen brukar jag också försöka alltså skriva upp så att jag vet att men nu har jag också börjat tänka efter, ja men om jag gör så här att jag liksom har, nu har jag kålen där. Ja, då flyttar jag kålen dit. Ja, men nästa år flyttar jag kålen dit så att jag har liksom gjort en ordning. För från början hade vi nog lite hytt som pytt. Då kanske jag hade kål där och så kanske jag hade något annat där och så hade jag kanske lite kål där. Och då gäller det att komma ihåg att ja, just jag hade ju kål både där och där. Nu har jag varit mera systematisk. Där, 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 där. Så att det är liksom mera ordning och reda. Jag tänkte tomaterna, det här, gödslar du dem med något närings? Nej. På våren när jag gräver ner dem då, och jag tror inte att jag skulle behöva det i och med att jag har haft hönorna där. Men då har jag, för jag gräver beroende på hur kallt eller varmt det är i växthuset när jag gräver ner dem och hur hela stammen. Och första året när jag hade mitt lite större växthus så blev det ganska sent innan jag fick klart det. Så då hade plantorna blivit ganska stora så då grävde jag då väldigt djupa hål. Och då la jag bara lite hästskit i botten. Och så sen så satte jag ner plantan då. Och jag fick jättemycket tomater det året. Men sen, ja, och så sen då när jag då väl har satt ner den så sätter jag då också gräsklipp. Och det kanske jag gör där också en tre gånger. Tomaterna kan man ju också få nu ska vi se om jag kommer ihåg. Alltså de blir som kan, den gröna tomaten och så kan den bli lite svart här under. Vad är det het? Nu har jag glömt på. Tack, pistillröta. Och då beror det på att den har för lite kalium tror jag det var. Så att då har jag lagt in jag har ormbunkar. Jag har väldigt gott om ormbunkar runt om mig. Och då brukar jag lägga in ormbunkar, men jag kan också lägga in lite vedaska för det innehåller ju också kalium. Men sen finns det säkert något man kan köpa som också innehåller. För det kan man behöva tillsätta.
Sen hade jag lite otur i våras. Därför att när jag sådde så hade jag ju köpt jord på någon av affärerna i stan. Och ja, först hade jag ju såjorden och så satte jag ju om dem. Och jag förstod inte varför de inte växte. Jag tyckte jag gjorde som jag alltid har gjort. Utan, ja men, när de rörde sig jättelite och så sen blev de mer och mer, de vart nästan lila. Ja, då var det någon som hade tagit reda på att, oj då, vi har visst glömt att ha in någon näring i den här jorden, som påsjorden, dyra påsjorden jag hade köpt. Så att, och det märktes ju på en gång när jag vad heter det, bytte jord. Och när jag ja men gjorde att det var skillnad. Och nu hade jag ju så enormt, jag hade ganska mycket planter. Så det var ju inte på all, det var ju inte allting ändå. Och för det var ju också det jag kunde inte förstå, varför den här lådan inte växte någonting, medan den här lådan var jättefin. Så att ja, men en annan grej med tomater, skyddar du dem mot starkt solljus? Jag har mitt växthus är sån, de mindre växthusen så har jag plasttak och vad heter nu då, glas på väggarna, och sen har jag bubbelplast även då på glassidorna, men det är mer för att hålla värmen bättre då. Men jag har inget glas, för glastaket gör ju också att, men från början när jag sätter ut dem i växthuset, då har jag alltid duk över. Och så sen så tar jag bort efter, för att annars så kan man bränna dem. Jo, för att de är bladen liksom. Ja, för bladen är lite känsliga från början. Men sen har jag det inte. Sen brukar, för då brukar det bli också ganska mycket bladmassa som gör att det klarar sig. Har du på någon med brännässelvatten eller du har det här gräsklippet, så att du behöver Jag har vad heter nu då, gräsklippet, men jag gör också nässelvatten som jag kan stödvattna med. Det jag tycker att det behöver extra. Och det kan vara bra även så att man inte får dit några ohyra och grejer. Men både det och som är komfrey. Det är ju också en växt som innehåller mycket näringsämnen. Komfrey. Tack, vallört heter den också. Gör du som jag, du passar på när barnbarnen är hemma och sitter på pottan och kissar? Du tar på. Nej, för att de sitter inte på pottan. Nej. Nej, men guldvatten är också bra. För det kan man göra själv. Sitta, ja. Man kan kissa i en hink ute i växthuset om man vill. Man kan köpa sig som en. Jajamän, kan man också göra. Alltså en kisshink med lock. 1-10 ska man gödsla den med. Sen de här bokashi-vattnet som blir, kan man ju också, är ju också jättebra gödsel. Ja. Ja, de är inte, de tappar lite färgen. Alltså de blir inte så där gröna och gröna, utan de blir lite mer bleka. Så ser man. Men sen kan man se också om de saknar Vad är det de saknar när de blir lila? Magnesium är det. Magnesium. För blir de, alltså, då är det för lite magnesium. Gula bladen, gula fläckar och sånt här, är det ogula då? Det kan det vara näringsbrist? Ja, på gurkan så kan det ju vara, vad heter det nu då, spinn. Men det kan också vara om det är både magnesium och kaliumbrist, om det blir så att man ser bara nerverna och att det blir gult. Kan det vara?
Hur blandar ja. Vi nässelvattnet? Jo, nässelvattnet när man gör nässelvatten då alltså på hösten sen när jag sätter in mina potatisar i källaren så för att inte jag ska få några som äter dem så då har jag hinkar som jag borrar hål i. Så lägger jag potatisen i den och så lägger jag ett trälock över. Och så har jag dem i min jordkällare. Men sonen, han har också en jordkällare. Han behöver inte göra så. Han kan ha dem i lådor direkt ner i källaren. Men det kan inte jag. För då får jag besök av fyrfota vänner. Men de här hinkarna som jag då bara hål i, så ibland har jag en hål under också. Då sätter jag den hinken i en vanlig hink utan hål. Så stoppar jag nässlor i den här hinken med hålen i. Och så fyller jag på med vatten. Och sen när det där har varit en vecka beroende på hur snabb jag är, en eller två veckor. Så då lyfter jag bara upp hinken. Och då har jag ju nässelvattnet kvar i den andra hinken. Och så den här gegga hinken med nässlorna i. Den lägger jag bara direkt på komposten eller någon annanstans där jag känner att det där kan det få ligga. Så brukar jag göra med nässlorna. Men du gödslar, du späder väl nässelvattnet? Ja, ja. Man ska späda nässelvattnet ungefär så att det blir som te. Så att det ser ut som milte. Det beror på kanske hur starkt te man brukar göra, men jag brukar inte ha något starkt te. Är det några mer frågor annars? Har jag något som... Ja? Den här gurken här, ja? Är alla såna här... Eller kan du ta frö från gurkorna? Nej, jag tar inte frön från gurkorna. Utan, vad heter nu då? För många utav gurkorna är ju hybrider, F1-gurkor. Medan, vad heter nu då? Och likadant de gurkorna jag har i växthuset är patenokarpa, det vill säga det är bara honblommor. Därför att om man då får, en del brukar säga att får man då hanblommor också in bland gurkorna så kan gurkan bli bäsk. Alltså den andra gurkan kan bli bäsk. Pappaskvors då? Har du frö därifrån? Nej, därför att vad heter nu då? De vill så gärna, de kan så lätt korsa sig med varandra så då, särskilt om jag då ska sälja plantor på våren, då vet jag inte riktigt vad det är. Då kanske jag inte riktigt vet vad det är jag säljer. Och det kan, ja, det kanske det kan vara. Men annars så har jag ibland alltså när hönorna har varit och ätit något, så att jag då kan det ju växa upp någon pumpa och squash här och där i landet också. Ja. Om man tänker att man ska bygga en bädd från början. Ja. Om man kanske lägger ner kartong på gräs någonstans eller vart det ska ligga. Mm. Och sen ska man fylla på med jord, matjord och det man har. Proportioner med hönsgödsel, hästgödsel, kundgödsel. Kan man, finns det några riktlinjer? Hur mycket jord, hur mycket gödsel? Och hur högt jag ska lägga? Nej. Det kanske det gör. Men jag brukar ta tag i det man haver. Jag tänker om det kan bli för starkt med starkt gödsel. Visst det hönsgödsel blir för starkare ja. Än hästspans? Ja, hönsgödsel är starkare. Så att hästgödsel, du kan ju göra en varmbädd utav hästgödsel på våren. Och en varmbädd, ja då har du kanske... Jag vet inte, är det 80 meter eller 80 centimeter eller är det meter med hästdynga ja. Som du har i en låda. Och så sen så lägger du jord uppe på det, alltså ett lager jord uppe på. Och så väntar du tills, för då brinner, det där brinner ju. Så att då blir jorden, då kan man ju börja odla. Min pappa gjorde, vet jag, gjorde någon sån där bädda redan i mars. Alltså direkt ut på snön hade han lagt det. Sen nedanför det, den sommaren odlade vi morötter. De morötterna, de såg ut som så här, de flesta. De fick alltså långa armar för
Ja, det vart alldeles för bra för morötterna. Men så att då hade vi, jag tror det var rädgisar redan där i mars. Men det är ju för att då blir det ju som en varmbädd. Hur ska man tänka om man ska anlägga en helt ny trädgård? När du pratar om de nya vännerna, sätter du det som vill ha mest näring. Men hur tänker man om man gör allt nytt? Måste man tänka att vissa blir... Alltså hur tänker man? Nu ska vi se. Nej, men jag tror att om man ska anlägga en ny trädgård, alltså en ny rabatt, då ska man nog också tänka, ja, man kan ju tänka som Sara Bäckmo till exempel, om ni har läst om en Sara Bäckmo. Jag vet inte hur, var hon 200 kvadratmeter hon gjorde på en gång. Hon, vad heter nu, då fick ju jord dit körd, men hon fick nog bra jord dit körd, och så gjorde hon på en gång så mycket. Men man ska nog också kanske tänka, hur mycket mäktar jag med? Och då börjar man väl bara, alltså den jordplätten man har, då börjar man ju bara, ja, men där tar jag lite kol och där tar jag lite mörter. Jag tänker just det här att när du bygger nya, pratar om att du sätter liksom kolen där för att den behöver mycket näring, men i princip hade du kunnat sätta vad som helst där, eller hur? Ja, bygger nytt, ja, allt, ja, alltså. Ja, men där du har kolen kanske, även om du gör nytt, ja, så kanske där du har kolen. Om vi säger att du har på hela landet, så har du kanske två säck. Om man säger att man köper korskit på säck, man kan köpa korskit på säck. Om man då har, om vi säger att man har fyra bäddar, och så lägger man på, har man den, delar man upp den där korskiten så att man på en bädd har en hel korskitsäck, medan de andra tre, där har du en säck. Och då har du alltså gett extra näring till den. Så man ska nog tänka lite så, att vad är det som behöver extra näring? Som morötterna till exempel ska du inte ge så mycket. Ja? Nej, du hörde ju att du, kanske inte hos Kai Johansson då. Nej. Vi ska göra ett litet inlägg här. Det är ju, vi sänder ju, så vi måste upprepa frågorna som går ut på nätet. Ja, just. Det är det som är grejen. Så var det. Ja. Vart man alltså ska köpa kompostjord. Och det, jag vet inte, men du sa att man kanske... Om några år kommer man kunna göra det stöcke, för vi ska börja med det. Ah. Ja. Om reningsverken säljer kompostjord. I Göteborg så gjorde de ju kompost av sina grönsaksor. Vad gör de med sina, det de samlar ut? Men är det inte så ganska mycket tungmetaller och grejer de måste bli av med först? Den där kompostjorden. Jaha, det är, så, det är reningsverket. Men de har ju nyss börjat med matavfallet i Umeå. Jag vet faktiskt inte. Och jag vet inte Vännäs heller vart man gör av med komposten. Om man kör den till Dovamyran. Nej, om man kör den någonstans. Eller Dovamyran. Kan jag åka dit då? Är det någon som vet vart man gör av med, vart de gör av med Vännäs? Nej, när de började i Umeå så körde de till Skellefteå med takgasen. Jaha. Ja, just. Jaha, att det blir gas utav... Då är det ju Skellefteå. Ja. Men är det någon som vet om man kan köpa biokol från Burea? Det finns till en stor biokolanläggning där. Men biokol kan du köpa. Du köper vanligt kol från Vindens kol. De säljer hela säckar med... Det är inte biokol, utan det är vanligt kol, fast i fin format. Det är det som inte går att sälja som grillkål, utan det är finare struktur på det. Och då måste man tillsätta näring i det.
För att det ska bli biokol. Och då har vi en säck här nere som vi köpte för ett år sedan som folk har kommit att handla ur, den där säcken. Så men, det finns att få tag i. Men var det en stor säck då? För att jag hade provat. Ja, det var en 400 kilos säck. Ja, just en sån det. Där stor. Ja, 400 kilo. Ja. Ja, för jag vet, jag ringde också för att fråga just om kolen där då. Mm. Men när då sålde de den bara på 400 kilo säckar. Jaha. Jo, men de är några stycken som delar på det. Så. Jo, men jag kunde inte ta det i bilen. Det jag var... hade släpat en gång. Det hade nog gått. Ja, men... Ja. Ja, men jag är ganska nöjd på hösten. Ja, frågan var om det går att sätta morötter och palsternackor på hösten. Och då... Ja, ja. Just så var det. Nej, vad heter nu då? Jag skulle kunna tänka mig att det går bara bra. Ja, att det går bra. Men jag är ganska nöjd på hösten. Och jag tyckte det är ganska trevligt med vinter också, faktiskt. För då... Eftersom jag odlar så mycket på hela den säsongen så är jag ganska... jag tycker det är trevligt att vi har fyra årstider. Mm. Så att, men jag vet Sara Bäckmo, hon odlar ju jättemycket hela året. Mm. Om jag tar emot studiebesök? Ja, det gör jag. Det är bara att ringa så kan man komma. Och det är ju likadant om man vill handla hos mig. Så vad heter nu då? För att vara säker på att jag är hemma så är det bra att ringa först. Eller smsa. Jag har då lagt hit lappar så det är bara man kan ta. Och sen har jag lite till försäljning om man vill också. Här jag har med mig... jag plockade gårdagens skörd av gurka. Och lite örtsalt och sånt också. Mm. Ja. Men då får vi tacka Lena. Tack. Alltså vi har verkligen fått mycket mat på bena. Eller vad säger man? Kött på bena kanske man säger. Det. Fast det är grönsaker. Ja, precis. Så tycker vi ger henne en applåd. Precis, och då kan jag också säga att det finns, vi hade ju gjort en soppa idag och det var ju på potatis och lök, för jag tänkte att det odlar ju du mycket av. Ja. Ja. Och sen finns det mer kaffe och sånt om ni vill ha. Och sen kan jag säga också att på söndag är nästa sändning och då är det Telje, Rot och Falk som är här och spelar och då hoppas vi att vi får lite sol. Och då brukar vi vara ute på dansbanan. Är det regnigt så här då är vi fortsatt inne. Men tack Lena. Det var jättefint att du kom. Tack så mycket.